Flyktingvågen i Europa är just nu onekligen på tapeten och fotbollsklubbarna har börjat agera nu och göra vad de kan för att hjälpa till. Det finns en stor klubb i Tyskland bland annat som har gått in och startat ett intressant projekt. Mm, en av många som har visat att vi välkomnar flyktingen, det är många privatpersoner som gör det, det är många organisationer som hjälper till. Hela Tyskland håller på att förbereda sig nu med att utrymma gymnastiksalar för att kunna ta emot flyktingar. Och de som säger att fotboll och politik inte hör ihop, de har fel. Detta är ännu ett bevis på det. När Bayern München ger sig in i det här och vill hjälpa till. 10 miljoner svenska kronor kommer man skänka till olika projekt som är ämnade för att ta hand om flyktingarna. Sen ska man själv starta upp ett fotbollsläger för ungdomar när man tar emot då flyktingsungdomar som ska få lära sig tyska gratis format och så vidare. På utmarschen, på line-upen, nu i närmsta matchen som spelas mot Augsburg, så ska man med sig en tysk, ett tyskt barn och ett flyktingbarn, bara för att visa att man allierar sig med de som har det allra tuffast och välkomnar och öppnar sina famnar för dem. Adam, en stor betydelse av det här. Har någon betydelse? Ja, men det är klart att det har betydelse. Jag menar, speciellt när det gäller såna stora, globalt stora klubbar också, att de går ut och visar att det är viktigt och att de finns där och hjälper till och allting. Det är klart att det är otroligt viktigt. Och vi har ju sett det många gånger nu att det blir allt viktigare för klubben att de ger sig in i såna här frågor. Och det är som du sa, fotboll och politik, det hänger ju samman ganska mycket faktiskt, så att det är otroligt viktigt. Och Jonas, självklart, det här är självklart en PR-grej av Bayern München också, det får man inte glömma bort, men tyska klubbar är ju ofta väldigt mycket för att hjälpa till med samhället och så här. Alltså, kolla på en sån klubb, även en sån klubb som Bayern München, de åker och spelar träningsmatch mot småklubbar som ekonomiska problem bara för att de ska kunna få in massa publikintäkter och kunna överleva. Och det är även, alltså biljettprisen i Bundesliga, de är liksom väldigt mycket nedtryckta. Bayern München säger att ja, men vi spenderar hellre några timmar extra på en förhandling att betala lite, några miljoner euro mindre, än att bara, ja men vi betalar det för den spelaren och sen så kan vi höja biljettprisen. Utan i Tyskland så är det väldigt viktigt med sådana här, att på något sätt hjälpa samhället. Och vi har ju sett på läktaren också här, som vi ser bilder på nu, att de har tagit ställning, supportar. Precis, vi välkomnar flyktingar och man har stora kampanjer i hela Tyskland. Det är många andra fotbollsklubbar som har gjort det här. Men det är just det, alltså, ja det ger bra PR, men skulle man hellre ta bort initiativet än att det råkar vara bra PR, men även en bra sak. Alltså det är ju bara bra, allting som kan hjälpa är ju fantastiskt bra. Och sen så också det att storklubbar tar ställning, det visar ju också för alla andra att de vill vara en förebild. För de är ju det. Fotbollsstjärnorna är det. Klubben är det. Och så vidare. Och det kan ju förhoppningsvis också ändra en del åsikter som skulle vara emot det här då på något sätt.